fina saker här också. Men vi kommer nämligen att tända trädet på andra sidan. Det blir den officiella tändningen och invigningen på julen. Så vad tror du? Tycker jag du får säga de där bevingade orden eller vad du nu vill. Absolut. Men det är ju dags att önska oss alla och er alla en god jul, en liten i förskott. Men jag tycker att vi räknar ner helt enkelt. Absolut. Eller räknar upp, eller vad är det man gör? Eller vad gör man? Man räknar 1, 2, 3 helt enkelt. Ja, 1, 2, 3. Det är en sån här elektronisk grej här, så titta inte på mig utan titta snett över torget där så får vi se om det fungerar. 1, 2, 3. Wow! God jul på dig! Nu sjunger vi.